Jag har varit med nog att skjuta den här måsen idag. Jag lägger den för dina fötter. Snart skjuter jag mig själv också. Du har blivit annorlunda mot mig. Din blick är kall, du blir sten i min närvaro. Det började den kvällen då min pjäs hade sitt stora fiasko. Kvinnor kan inte förlåta misslyckanden. Jag har bränt allsammans. Minsta pappersbit. Om du visste vad jag är olycklig. Så det är otäckt. Och otroligt att ha blivit så kall. Det är som om jag vaknade upp. Och plötsligt såg att sjön här hade torkat ur. Eller runnit ner i marken. Du sa nyss att du är alldeles för enkel för att förstå mig. Vad är det som man ska förstå? Du tycker inte om min pjäs. Föraktar min inspiration. Tycker redan att jag är en medelmåtta. En sån där nolla som det finns tusentals av. Så väl jag förstår det. Så jag förstår det. Det är som om jag hade en spik i hjärnan. Och må den vara förbannad tillsammans med min egen kärlek. Suger mitt blod. Suger det som en orm. Det här går en riktig begåvning. Min steg som Hamlet och också med en bok. Ord, ord, ord. Den här solen har inte nått fram till dig än. Men du ler redan. Din blick har smält i hans strålare.